helt ärligt så de här små, det här är inte till för att man ska se, det är inte till för att någon egentligen ska gå in och bara, ah men Ion Carrion, det är såklart Jonas liksom. Men det är roligt att tänka sig att någon någon gång kanske gör det. Och, så du både vill att behålla någonting för sig själv men också visa kanske hitta en själsfrände på något sätt. Ja. Liksom. Och att och också så här, något otroligt fascinerande över att man kan läsa text på så många olika plan. Att man kan faktiskt läsa den också att tycka att det är en softbok. Att man kan läsa den och se den ur något postkolonialt perspektiv och tänka på Said och Frans Fanon och dadada. Eller så kan man läsa den och hitta sådana här små koder. Liksom att det finns olika nivåer som man kan... Som ett kinderägg, någonting för alla. Eller liksom för precis som ett kinderägg. Exakt som ett kinderägg. Jag vill att mina böcker ska vara som ett kinderägg. Ja, men det är faktiskt det är något väldigt, väldigt häftigt i också att man kan tillbringa längre tid i en text än vad som först är uppenbart. Och hitta såna små, små godbitar. Du nämnde tidigare Kadir som är en figur i Montecore. Han är en brevskrivare, han skriver brev till huvudpersonen. Han har ett väldigt särpräglat språk. Kan du skulle kunna beskriva sättet han skriver på sina brev? Det är lite svårt. När jag höll på och jobbade med det så tänkte jag ganska... I tidig fas så skrev jag i en dagboksanteckning att därför jag hörde den här rösten i huvudet och den var, klingade väldigt franskt. Den hade en massa franska låneord och den var väldigt blommig. Så, där. Så då skrev jag i en dagboksanteckning att den påminner lite om Almqvist översatt med Babelfish. Alltså Babelfish, jag vet inte om jag känner till den här översättningstjänsten på internet som liksom får texter att bli rätt fast ändå fel. Man kan liksom mata in sin text och sen kan man få tillbaka den och den blir alltid ja, det skaver lite hela tiden. För han har ju alltså fler exempel på Kadirs språk i att man talar inte ett språk flytande utan man har en imponerande dressyr av världens tungmål. Och när någon åldrats så står det att tidens tand hade mumsat en festlig frukost på hans exteriör. Men alltså är inte den här stilen också ett sätt för dig som författare att få chansen att fläska på ordentligt, att låta det liksom prunka totalt i metaforrabatten? Jo. Men att också synliggöra de här metaforerna och kanske åstadkomma någon slags motsatseffekt. Sådär. Alltså att Kadir är ju otroligt mån om att hela tiden kontrollera läsarens reaktion. Det här ska bli den mest euforiska scenen i boken. Så fyller han den med kastanjer och det är soluppgångar och stråkar och han liksom verkligen fläskar på. Men i själva verket så är den scenen otroligt sorglig. Alltså att man som läsare sitter nog med gråten i halsen när man läser ett parti som är i slutet av romanen. Så att jag ville nog med hans stil och med hans språkbruk också så här, visa på metaforerna men också... jag känner nu när du läser upp det så där så känner jag också att jag tycker också att det är lite kul faktiskt. Jag tycker att det låter fint. Jag kan själv tycka att Kadir låter som en så här, att han har något intressant i sitt språkbruk. Men jag känner inte riktigt. Jag känner att jag har lämnat det på något sätt. Kan du förstå vad jag menar? Att det inte... Du är trött på boken helt enkelt. Nej, inte så. Nej. Mycket mer så att jag känner att... under en viss period så lyssnade jag till den här rösten. Jag vet att det här låter lite religiöst och jag tycker också ganska enerverande. Men att jag hade rösten i skallen i vissa. Och det var självklart att han skulle skriva mumsat en festlig frukost på hans exteriör. Därför att det är så Kadir uttrycker sig. Men att jag nu också kan... Ibland så får jag frågor när människor frågar, men vad betyder det här? Liksom? Då kan jag också säga, men jag måste kontakta Kadir och fråga. Förstår man? Därför att det är inte liksom så. Men... och det är väldigt häftig känsla. Det innebär att man rör sig hela tiden. Mm. Man rör sig bort in mot en text och så kan man röra sig bort från den. Vi har några fler kort frågor här. Kör. Vad är du mest rädd för? Jag är rädd för att orden ska ta slut någon dag. Det är jag rädd för. Men vilka ord använder du för ofta? Festlig frukost. Festlig frukost. Fågelord. Nej.
ibland jag har en sån här, lite så här vaghetsuttryck som jag kan tycka att jag är lite mesig med. Alltså att inte säga att det här var sorgligt, utan så här, men finns det inte en dimension av något slags sorglighet? Typ. Förstår du vad jag menar? Liksom, ja, men... Var det en sorglig film? Ja, ah, men det fanns en dimension. Minns den här, det fanns en dimension av, så håller jag på att mesa mig ibland. Okej, okay, en dimension. Det är så, ärligt talat, finns det inte en dimension av tragiskhet i den här romanen? Liksom? Nu skulle kunna känna en vag känsla. En vag känsla av någon sorts... En nivå där som... På en viss nivå. Ja, men den är farlig. En dimension av det. Det är också lite, det är lite snyggt också. En dimension av det. Liksom. Lite rymdisk. Ja, jo. Jag förstår vad du menar. Folk frågar mig vad klockan är. Jag tittar på klockan och säger jag tror hon är tre. Liksom. Ja, just det. Mycket talar för. Ja. Det finns en dimension av trehet. Här, i krokarna. Vad tycker du sämst om hos dig själv? Jag tycker nog sämst om att jag ibland kan ha lite svårt att... Ibland så kan jag nog bry mig lite för mycket om fiktiva karaktärer och lite för lite om verkliga. Och att... ibland så kan jag nog ägna lite för mycket tid åt de fiktiva och lite för lite tid åt de verkliga. Det känns som att nu skulle jag behöva så här, dra fram exempel, men det blir alldeles för personligt så det vill jag inte göra. Skit i det. Men, vid vilka tillfällen ljuger du? Ja, det här var ju en väldigt skum fråga. Men, när ljuger du? Jag ljuger när jag blir uttråkad. Särskilt när jag är liksom i sådana sociala sammanhang där jag känner att det finns en förtydlig mall eller en förtydlig ram för vad man ska säga, så kan jag väldigt lätt bli förvandla mig till typ att jag jobbar med att skjuta fåglar på Arlanda eller sådana här saker. Eller att jag har tre bröder istället för två bröder. Helt, de är de bästa, de här lögnerna som är helt oväsentliga. De tycker jag jättemycket om. Men har du ljugit mycket under den här intervjun? Känner du? Nej, det tror jag inte. Det är det bästa svaret på den frågan. Ja, precis. jag tänker på den här, alltså, återigen legend, alltså den enorma succén dina romaner har haft. De har ju på ett sätt blivit just, särskilt ett öga rött, en legend. Det som alla tycker bör läsas i på högstadier, i gymnasieskolor, integrationssverige, alltså den har använts ju hur mycket som helst. Alltså, men det här har ju faktiskt fått en slags makt. Du har ju en röst som alla skulle lyssna på om du ställde upp på en plastback och sa saker och ting. Alltså, har du inte funderat på att använda den här positionen till opinionsbildning? Jag är inte opinionsbildare. Jag är inte politiker, jag är inte... Jag känner inte det behovet. Men ska man ju säga att, skulle man kanske kunna säga att du ändå har med de här fiktiva historierna ändå påverkat liksom någonting, för att det var inte så många år mellan de här två. När kom den? Kom 2003 och 2006. Ja. Och när man tittar på recensionen mellan den första och den andra så ser man att här har det hänt någonting i Sverige. Liksom. Visst är det häftigt? För att det är ingen som pratar om liksom Blatte, Imma, Rinkeby svenska liksom, i den där boken. Nej. Men kan du känna att du har liksom uppfostrat media lite grann? Så här, gjort någonting så här, påverkat? Uppfostrat media, det är medieuppfostraren. Jag kan känna att det faktiskt har hänt någonting. Och att det gör mig otroligt glad. Och sen ska jag känna att det är bara en kritiker som jag... Alltså jag är inte så ond som jag framställs som ibland. Men jag tycker att det är roligt att läsa saker. Och ibland så var det en kritiker som skrev om Montecor. Så att ja, nu är han tillbaka med... Och än en gång så har han skrivit en bok på asfaltsklingande Rinkeby svenska. Och det tycker jag var så gulligt apropå just med Kadirs språk. Då, som ja, just det. Jag vet kanske inte riktigt. Sådär. Men den kritiken klingade ganska ensam då? I... Ja, absolut. Absolut. Men det är en otroligt häftig känsla. Verkligen. Tack så mycket för att du kom hit, Jonas Hansen. Tack så mycket. Tack. Thank you.